Hej och välkomna till HPE-vloggen. Jag heter Anna Winberg och med mig idag har jag... Magnus Biro. Välkommen. Tackar. Idag ska vi prata om Nimble. Och du kommer ju från Nimble ursprungligen och köpet som vi gjorde. Det stämmer. Ja. Hur känns det? Ja, men det känns fantastiskt bra. Ja. Det är alltid roligt att ha ännu fler kamrater på jobbet. Och såklart har vi jättemånga spännande nya lösningar. Mycket större företag. Ja, ja det är det. Absolut. Ja, häftigt. Nimble har ju haft en tech refresh nu. Så att vi har släppt en hel del nya produkter. Mm. Vad skulle du vilja säga någonting om vad det är för någonting vi har släppt? Lite nya modellbeteckningar, All Flashen AF och den adaptiva hybriden HF. HF har tre olika modeller och All Flashen har fyra olika modeller. Då. För tidigare hade vi ju en backup array i familjen, men det har vi inte längre. Nej, den heter SF. Mm, SF100 och SF300, så den har utgått. Den ligger numera i den adaptiva familjen. Ja, stämmer. Mm. Vi pratar jättemycket om enkelhet med Nimble. Skulle du kunna konkretisera det lite grann? Vad är det som gör att Nimble är så enkelt att hantera? Ja, det är en enkel, stabil plattform som inte kräver några förkunskaper eller någon lång utbildning. Och det är ju gärna som man vill ha det. Man vill inte hålla på och gå en massa utbildning för att lära sig någonting om ett storage-system. Då. Så i grunden är det som är det enkla helt enkelt. Ja, precis. Och uppetider? Upptider, 6-9 har vi. Fantastiskt. Absolut. Och vi har ännu mer än det. Men officiellt så är det 6-9. Ja. Så det är jättehög upptid. Och sen har jag förstått att firmware-uppgraderingar är jättelätt. Det är som att uppgradera firmware på sin egen PC. Stämmer det? Ja, det stämmer. Ja. Alla våra kunder nästan gör uppgraderingar själva. Vår största kund i Sverige, eller en av de större kunderna, har 5 stycken Nimble-system. De utför faktiskt alla sina, eller de har utfört sina uppgraderingar på alla 5 systemen samtidigt. På kontorstid. Bara för att det går och bara för att det är enkelt. Ja, man kan ju lika gärna göra det på dagen. Varför ska man göra det på natten? Ja, exakt. Ja, man jobbar ju på dagen. Det säger det. Och så någonting som är också väldigt, väldigt bra med Nimble är prestanda. Prestanda är ju viktigt. Prestanda är viktigt. Men vad är det som gör att det är speciellt på Nimble? Ja, det har ju med den här enkelheten att göra då. Att prestandan kommer ju från CPU:er, Intel-CPU:er i våra system. Ju fler kärnor vi har, desto mer prestanda får man. Och det är ju en väldigt stor fördel när man pratar om olika datatjänster som replikering, datareduktion och lite annat. För det där har ju historiskt tagit på prestandan i systemen. Och det gör ni ju såklart i Nimble-systemen också, men mycket mindre. Så det går alldeles utmärkt att utnyttja alla datatjänsterna i Nimble. För det är det som är lite unikt med Nimble också, att man kör det på CPU:erna och inte på diskarna. Ja, exakt. Det är det som gör det enkelt. Ja, just det. De här nya modellerna som vi har ju både hybrida lösningar och vi har all-flash-lösningar. Ja. Vilken är det som är storsäljaren? Storsäljaren har varit HF40, 126 terabyte. Ja. Och tittar man lite på vad du får ut från en sån här lösning så har vi ju tillgång till en väldigt effektiv inline compression, inline dedup. Så tittar du på HF40, 126 terabyte, så får du ju ut cirka 100 terabyte netto. Adderar du sen en försiktig datareduktion på 2 gånger så kan du ju säkerligen komma upp i mer än 200 terabyte i en sån lösning. Det är ju helt fantastiskt. Beroende på workloaden. Ja, just det. För den är ju också viktig. Det beror ju på vad man har för arbetslaster som lastar in i. Absolut. Men när du säger så här så är det ju så att det här är ju en hybridlösning. Och du pratar om deduplicering.
det är ju egentligen all flash-lösningar. Ja, exakt. Och det är det här som faktiskt gör Nimble, den adaptiva hybriden, unik. Mm. Därför att vi har både inline compression, det har vi haft från generation 1. Ja. Och nu i den här generationen så får vi även in inline dedup i hybriden. Mm. Och det innebär ju att den blir extremt väldigt prisvärd också när vi kan ha en hybridlösning med flash. Ja, men det stämmer. Ja. Du får ju så mycket mer terabyte helt enkelt i din lösning. Mm, precis. Men vad är det egentligen vi vill åstadkomma med våra lagringslösningar i datacentret? Vår vision på HPE är ju att vi ska ha det autonoma datacentret. Mm. Och vad vi egentligen menar med det är att det ska vara att vi ska managera det så lite som möjligt. Och vi är på god väg där. Tycker jag. Och Nimble är definitivt en av de lösningarna med väldigt enkel managering. Alltså ingen utbildning, utan det går enkelt. Man förstår allting. För det här självläkande datacentret, då tittar vi inte bara på datalagringen, utan det blir hela miljön som man har möjlighet att se och vara proaktiv beroende på vad som händer och ta rätt beslut. Exakt. Så jag tror du är inne lite på vår AI-plattform och InfoSight här just nu. Mm. Och det är ju definitivt nästa generations supportupplevelse som hjälper slutkunderna att ha koll på sin infrastruktur. Inte bara lagringen, utan ha koll på infrastrukturen. För det är ju det värdet med InfoSight egentligen, att vi ökar upptiden på infrastrukturen. Mm. Eftersom vi ser och vi vet vad som händer. Och helt enkelt, det inte råkar vara något fel som ploppar upp utan att vi har koll på det. För då får man alla alarmer och så att man vet om det är något. Annars behöver man egentligen inte gå in och kolla vad som händer, utan det sköter sig själv. Absolut. Ja. Nimble kommer att berätta, eller InfoSight kommer till att berätta för alla som har Nimble vad felet är och även berätta vad man ska göra för att bli kvitt felet helt enkelt. Artificiell intelligens. Just det. Superhäftigt. Mm-mm. Det är det som är det nya. Ja. Det är det. Jättetack så mycket för att du förklarade vad vi hade för nyheter med våran Tech Refresh och förklarade hur det fungerar i Nimble. Superbra. Tack så jättemycket. Tack. Och tack för oss från vloggen för den här gången. Vi återkommer i en ny vlogg inom kort. Tack och hej.